Uppgift nummer 26 nu då, från Tafelberget. Jag hoppas att den där är, som är Tafelberget här, här uppe här. I Kapstaden är det en fantastisk utsikt. För att komma upp på bergets topp kan man åka linbana från dalstationen till toppstationen. På bilden ser du en skiss på linbanan. Linbanan är 1200 meter lång och resan till toppstationen tar 5 minuter. Vilken medelfart håller linbanan? Svara i meter per sekund. Så om vi svarar A här nu då, så har vi hastigheten är sträckan, det där med tiden, och sträckan är 1200 meter, och tiden, vi skulle svara i meter per sekund, så vi måste omvandla minuter i sekunder, så har vi 5 multiplicerat med 60, 60 sekunder i varje minut, så har vi 300 sekunder, så har vi 300 sekunder, så har vi 12 dividerat med 3, det här 4 meter per sekund. Okej, okay. Så för att åka från dalstationen till toppstationen så har du ju 4 meter per sekund. Ska vi titta på B. Linbanans kabin är cylinderformad och rymmer högst 65 personer. En person behöver minst 0,2 kvadratmeter golvyta. Vilken diameter måste bottenytan på kabinen minst ha för att 65 personer ska få plats? Ja, då har vi ju 0,2 kvadratmeter multiplicerat med 65 personer. Vi kan börja med den. Jag hoppas att jag kan ta fram min, men det är ju 13 kvadratmeter. Jag skriver där 13 kvadratmeter. Så bottenarean är 13 kvadratmeter. Så här skriver jag så. Vad blir det? 0,2 multiplicerat med 65. Så är det 13. Okej. Okay. Så cirkelns area ser ut så här. Om här är area, är cirkeln, så har jag diameter där. Cirkelns area ser ut så här. Radien multiplicerat med radien multiplicerat med p. Alltså area. Då vet jag att arean är 13, så jag skriver den också. R upphöjt till 2, alltså den här är upphöjt till 2, multiplicerat med pi, är lika med area. Okej. Okay. Jag vill inte ha pi där, så dividerar jag båda led med pi, båda led med pi. Så. Om ni hänger inte med, så jag gör så här. Och sen har jag R upphöjt till 2, är lika med a dividerar med pi. Men om ni hänger inte med hittills, så gör jag så här i b. Jag gör istället så här. Arean är lika med radien upphöjt till 2 dividerar med, jag multiplicerar med pi. Sen arean är 13, så har jag 13 är lika med r upphöjt till 2 dividerar, multiplicerar med pi. Förlåt för den ordet dividerar. Dividerar vi med pi. Så här är den nu. Arean är 13, kommer jag ihåg med. Så har vi R upphöjt till 2 är lika med 13 dividerat med pi. För att få bort den där arean där, är upphöjt till 2 där, för att få bort den där, så tar jag roten ur till båda. Så har jag radien då, är roten ur 13 dividerat med pi. Och det är cirka roten ur. Så, 13 dividerat med pi. Ni kan använda naturligtvis 3,14, men jag skriver pi där istället. Min miniräknare har den, så har jag ungefär 2. Så min diameter måste vara
i bino då, här, diameter måste vara, den här diameter där, måste vara 4. Pratar vi om meter? Ja, meter. Ungefär 4 meter måste vara, så att det blir för plats för 65 personer. Okej? Okay. Ska vi titta på C. Dalstationen ligger 363 meter över havsnivån. På vilken höjd över havsnivån ligger toppstationen? Så har vi ju den här Dalstationen är 363. Och här vet vi inte. Kan ni väl skriva X där. Kommer ni ihåg er en Pythagoras sats? Kanske. Vi gör det väl då. Då har vi X upphöjt till 2. Och därmed 958 upphöjt till 2. Är lika med hypotenusan. Alltså 1200 upphöjt till 2. Det vet vi inte. Det vill vi inte 958 där. Så det är med 958 upphöjt till 2. Så den här är 0. Så har vi x upphöjt till 2. Kanske det är inte så bra där. Jag fortsätter här. Här nära. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 1200 upphöjt till 2, så tar vi 958 upphöjt till 2. Och då använder jag min miniräknare för att räkna den. Jag har här nu då, vi kan använda den. Så har jag 1200 upphöjt till 2 där, så tar jag med 958 upphöjt till 2. Så har jag 522 000. Här nu då, vi skriver här. X upphöjt till 2 är lika med 522 236. Och tar jag roten ur till båda, varför det? För att få bort den där upphöjt till 2. Så har jag X är lika med 2 av den. Så om jag tar roten ur, så 522 236, så fick jag 722,7. Så den här x här är 722,7 meter. Om den som jag har skriver här, skulle kunna få bort min miniräknare nu, därför att jag behöver inte den mer. Och ni ser här, Dalstationen är 363 meter över havsnivån. Så här är 363 redan och går vi upp mer. Så för att svara C, här är C nu då. För att svara C så jag skulle 722,7 och därmed 363 meter. Så har vi 7, 5. 8. 1000 cirka skriver jag där. 1086 meter skulle kunna jag skriva. Jag har lite fel med B. Jag har skrivit ju 4 kilometer diameter. Och jag i facit skrev de 4,1. Jag ska gå tillbaka lite med B. Ska vi se. Här är det. Okej. Vad gjorde vi innan? Gjorde vi så här. 0,2 kvadratmeter multiplicerar med 65. Så får vi ju 13 kvadratmeter. Och arean till en cirkel är lika med radien upphöjt till 2 multiplicerar med pi. Så har vi 13 är lika med radien upphöjt till 2 multiplicerar med pi. Dividerar med pi där, dividerar med pi. Så har jag radien upphöjt till 2 är lika med 13 pi. Roten ur, jag går tillbaka bara. Så det vill säga radien måste vara roten ur 13 pi.
Lite så, så diameter måste vara två stycken radien ju. Så har vi 2 multiplicerar med 13 dividerar med pi. Så ska jag använda den nu. Så 2 multiplicerar med roten ur 13 dividerar med pi. Shift pi. Eller 3,14 som så. Ja, 4,07 ska det vara. Minst är det meter. Okej? Okay? Eller för 4,1 har de skrivit i er här.